Hej och välkommen till vår YouTube-kanal. Hej, hej. Vi, som en del av er minns, så åkte vi till flög till Malaga. Vi flög, ja. Ja, i Spanien och åkte runt där med en hyrbil, en liten vit Fiat som var en jätterolig bil. Och var i lite olika städer. Vi var i... Vi flög till Malaga, så hyrde vi Fiat, och sen åkte vi med lilla Fiat till Córdoba. Ja. Sen åkte vi till Sevilla. Mm. Sen efter åkte vi till Ronda. Ronda. Mm. Och sen sist men inte minst var det Cadiz. Ja, Cadiz. Och jag har ju lagt ut en filmer om de andra ställen vi var på där. Och sen mitt uppe i allt, när vi kom hem, så fick vi lite andra uppdrag att filma, bland annat Martinez som vi filmade. Mm. Och vi filmade när vi flög till Mexiko. Aha. Och så gick vi igenom lite bildmaterial och så upptäckte vi att, oj då, Cadiz har vi inte lagt ut. Nej. Så att den hamnade på sniskan, så att nu kommer en liten fördröjd version här av en liten bonusfilm, kan vi säga, om Cadiz, som vi tyckte var den absolut finaste staden av alla. Vi blev förälskade i staden. Det var så fint stad. Riktigt, riktigt fin stad. Jättemysig stämning. Eller vi vill bara visa till er det vi såg och varför vi blev förälskade i den staden. Mm. Hoppas att ni också tycker om den och kanske någon gång åker dit och besöker staden. Ja. Och gärna får ni prenumerera om ni vill det. Och likea, skicka kommentarer, vi svarar på alla kommentarer. Ja. Och vi har några andra filmer som kanske ni har inte hunnit se, så titta gärna på, finns på vår kanal. Sevilla och Córdoba och alla. Ja, det blir nog jättebra det här, ska vi se. Nu så lämnar vi bara helt över till själva filmen. Ja. Thank you.
ejercía porque tu cuerpo lo daba. Ja, tack för att ni har tittat på vår film. Och hoppas att ni blir intresserade av att besöka staden Cadiz. Det kan jag verkligen rekommendera. Och prenumerera om ni inte har gjort det. Det hjälper oss jättemycket. Likea, skicka kommentarer. Ja. Vi svarar på alla kommentarer. Och har du någonting att säga? Ja, jag vill bara tacka er för att ni är med på vår resa. Ja. Det kommer flera filmer. Ha utkik. Ja. På återseende hörni. Tackar jättemycket.